Tack, herr talman. Statsministern. Sverigedemokraterna har under lång tid förespråkat att vi ska ha en allmän, statlig och helt skattefinansierad A-kassa. Och det är synd att vi i den här situationen inte har den på plats. Förändringarna av arbetsvillkoren som regeringen föreslår är bra och rimliga, men förslaget om att i det här läget sänka medlemsvillkoret i 3 månader ter sig just nu helt märkligt. Jag uppfattar regeringens nya förslag som att man måste vara medlem i A-kassan i 3 månader för att kunna få mer än grundersättningen även fortsättningsvis. Och i det här läget med en begynnande massarbetslöshet vore det inte bättre att slopa medlemsvillkoren och göra både medlemskap och arbetsvillkoren helt retroaktivt för samtliga arbetstagare. Tack. Tack, statsministern. Tack, herr talman. Ja, som jag sagt tidigare så pågår en översyn om just A-kassan för att göra den mer tillgänglig. Och då tittar man både på medlemsvillkoret och arbetsvillkoret för att det ändå ska finnas någon inträdesbiljett så att säga, för att få del utav arbetslöshetsförsäkringen. Och det är utifrån det också som de här reglerna är utformade, som man gör betydligt enklare. Så det här kommer att träffa väldigt många människor, och i samarbete med A-kassorna och deras samorganisation så har ju också de här reglerna tagits fram för att man vet sen förut helt enkelt vad som är bra. Så jag menar att den här förändringen som är gjord, den är bra, den kommer att träffa många. Det innebär att många inte behöver gå ut i fattigdom, och det är de reglerna som vi kommer att ha för de här stöden. Tack, Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet.